blåser väldigt mycket idag. Men annars är det fint. Det är riktigt ordentligt idag. Nu ska vi gå bort till själva kyrkoruinen. Momentan. Är med såklart. Ska vi se, här bakom kullen. Då har vi den. Kyrkoruinen. Stort träkors. Vi går in och kikar. Fin järngrind här. Tar ett varv runt ruinen först. Finns det några energier här? Jag kan komma fram till det här gröna ljuset. Den här gröna lampan jag håller i handen. Om det finns någon kvar här. Finns det någon kvar här vid kyrkan? Så kom fram till den här gröna lampan, det gröna ljuset i min hand. Om det finns någon kvar här. Ska jag öppna den här grinden, komma in till dig här.
Så, då provar jag en SLS-session här inne i kyrkoruinen. Har någon med mig här? Det är lite märkligt. Så där testar en Ghost Tube Vox här och ser om vi får in någonting relevant till platsen. Vem är jag har med mig här inne i kyrkan? Nio. Är det 9 stycken här? Ja. Finns prästen kvar här? Kan du säga ditt namn? Det är ingenting farligt här. Kommunicera. Är det någonting du vill säga till mig? Konkurrenter. Det är radio. Ska jag lämna den här platsen tycker du? Någon dött här? Har någon avlidit här? Sista chansen nu att kommunicera med mig genom det här verktyget. Jag heter Erik, kan du säga ditt namn till mig? Då lämnar jag här. Tack så mycket. Det finns på Sverige. Tack så mycket. Vi testar en Ghost Tube session här inne i kyrkoruinen då. Jag heter Erik. Kan du säga ditt namn till mig? Ska ställa upp K2-mätaren på altaret istället. Thank you.
hallå. Jag heter Erik. Kan du säga ditt namn till mig? Eller komma fram till den här gröna lampan med altaret? Vila i frid. Ja. Vila i frid. Är det någon som vilar här? Kan du komma och ta på den där gröna lampan vid altaret? Så kommer den att blinka. Byta färg. Vila i frid. Igen, vila i frid. Tala, snälla du. Här måste ha varit ett fönster. Häftigt. Kan du säga ditt namn, du som är här? Jag ska gå runt lite. Gå inte dit. Gå inte dit. Varför ska jag inte gå hit? Vill du att jag ska stanna inne i kyrkan? Farligt. Snälla du. Jag är snäll, jag vill ingenting ont. Den sista chansen nu. Kommunicera. Varm. Tycker du jag är varm? Kom och ta på den här gröna lampan vid altaret. Är det en kvinna som är här? Är det en man som är här? Vilket datum är det? Vilket datum är det? Idag är det den 11 oktober. Hur använder jag det? Tappa telefon. Det där var lite märkligt. För... Vem är han? Jag tyckte jag höll stadigt. Det var som att... Ja, jag vet inte. Jag måste ha tappat den helt enkelt. Men den bara flög ur händerna på min telefon. Ja, de märkte ett ljud bakom mig också. Det lät nästan som... Om igen. Ja. Är du här nu? Vilket datum är det? Ja, det har jag sagt. Prata med mig. Ja, jag pratar med dig. Prata med mig. Är du här? Kan du säga ditt namn då? Nu kommer jag lämna den här platsen.